Efter en middag i Porto bestämde vi oss för att ge oss ut på en spontan kvällspromenad. Vi hade egentligen ingen större mål än att utforska staden och se vad vi kunde hitta längs med vägen. Men promenaden skulle ta oss bort från de livliga gatorna och upp mot 2 platser i tiden verkligen stå stilla. Ett övergivet hus och en gammal järnvägstunnel. För att ta oss dit väntade dessutom en rejäl trappa som visade sig betydligt jobbigare än den såg ut. Men väl uppe fick vi en fantastisk utsikt över Dourofloden och någonstans där uppe väntade också 2 cacher som vi gärna ville hitta. Efter våra upptäckter fortsatte vi tillbaka om Porto och korsade återigen Louisebron, den här gången i kvällsljus, när solen sakta började sänka sig över staden. Men kvällen var inte slut där. Vi var på väg mot en virtuell catch där målet var att hitta och beskåda ett vackert konstverk gjort av kakel. Så följ med på kvällens promenad genom Porto, från övergivna platser och gamla järnvägsspår till kvällsljus över Douro och färgstarka kakelkonst. Välkomna till geovloggen. Nu är vi på ett spännande litet äventyr här i Porto. Vi ska ta en kvällspromenad. Vi har varit och käkat middag och därför har jag en sån här fin pikétröja på mig och så fick vi ett infall att vi går och undersöker en övergiven tågtunnel och ett övergivet hus. Det här blir riktigt spännande nu, så fortsätt titta för det här äventyret vill jag absolut inte missa. Eller vad säger du? Nej, det vill man inte. Nej, nu kör vi! Ska försöka ta oss ner så att vi kommer längs med floden för att ta oss bort till en tågtunnel. Övergiven tågtunnel, det gillar jag. Och det var mer övergivet hus, va? Ja. Ja. Det är spännande. Ja. Jag vet inte riktigt hur vi kommer ner. Vi kollar på kartan. Här går det att gå, så går vi. Så får vi se om vi kommer fram. Se om det löser sig. Ja. I värsta fall så får vi gå upp. Där borta ser jag en tunnel. Långt bort i horisonten med en svart prick på kartan. Dit ska vi. Men jag tror att den här vägen blir bra. Bra. Vi jämnade lite. Här, titta. Här. Shit vad brant det är alltså. Där skulle vi ha kommit in i planen. Men vi tänkte att vi kan nog gå här mellan husen och så kommer vi ner. Det gick ju bra. Jag tror att det här är en bilväg eller? Ja, kolla, det står ju en bil där uppe. Ja, det står en bil där uppe. Ja, jo. Absolut, den lutar nästan 90 grader. Inte vettigt alls. Men titta här nu, kolla den här utsikten. Ja. Wow. Över Douraufloden och den vackra bron Louis som vi gick över i förra vloggen. Det är jättesvårt att gå här. Det är liksom, Ja, jobbigt, man liksom lutar lite bakåt. Det gör i benen. Så ojämnt. Och det drar i baksidan lår. Men mycket av Porto är uppbyggt liksom i backar. Det är, liksom, det är som nästan som en stor ravin upp så här som hela staden är uppbyggd på. Så det är upp för backar, ner för backar, upp för trappor, ner för trappor. Ja. Vi hittar en trapp som förhoppningsvis leder upp dit vi ska. Långt upp över floden. Många trappsteg är det. Har du räknat? Nej. Det är för många, säg. Bara. Och vad höga de var. Ja. Jag är redan trött i benen. Jag sätter mig och njuter en stund. Hämtar andan. Jag är hälften kvar. Ja. Här där vi går har det tidigare gått ett tåg. Nu går det lite högre upp här på berget och nu är det helt övergivet. Den här bron som är här är ju ganska lik den som är där borta. Ja. Undrar om det är samma arkitekt. Vi närmar oss tunneln. Det här är ju ändå en ganska unik utsikt över floden som inte många turister tar sig till. Som man bara liksom får uppleva som geocachare. Ja, det är 2 broar här. Jag tvivlar ju liksom på att den vanliga turisten tar sig. Ja, men vi går upp här till det övergivna tågspåret och går en sväng. Ja, de håller sig nog till turistråken. Här är fördelarna med geocaching, att man kommer till de här konstiga ställena som man annars inte skulle göra. Ja, precis som en tågtunnel i Porto. Nu är vi väldigt nära. Det är bara 20 meter kvar till tågtunneln, men frågan är då, kommer vi hitta cachen?
Jag tycker han sa något steg upp. Där kanske. Är det något där uppe kanske? Kommer man dit? Vi måste undersöka. Ja, man ska stå på något. Så där var det. Jag hittar den. En skruv med en pappersremsa. Det hör inte till vanligheten. Dra då. Ja. Jo, vad äcklig den där var. Bra, så återställer vi den där. Så där. Återställd och klar. Och vi går vidare mot nya äventyr. Ja, men nu ska vi gå vidare och se vad vi hittar för annat kul här i Porto. Det finns ju gott om cacher och annat kul att se. Jag ska inte gå in i det där hålrummet som är bakom, men däremot ska jag gå upp till ett övergivet hus där uppe. Det är ganska mycket växtlighet för att komma dit, så vi får se om det går överhuvudtaget. Det går en stig här. Jag vet inte alls vad jag kommer möta när jag kommer upp längs med stigen. Jag tror jag ska upp dit. Mot muren och huset. Shit. Mycket bråte här. Det ligger någon gammal stol och någon fotboll. Och här ska jag hitta en cache. Skor och plastflaskor. Men inget vad jag kan se som är en cache. Nollan har jag någonstans här i hörnet på det här huset. Jag har tagit mig in i det här gamla huset. Jag ska se om jag kan hitta någonting inne i huset. Men det verkar vara svårt att hitta något här. Det är hur mycket skräp som helst att leta på. Vart ska jag leta? Vart kan det vara? Herregud vad skräp. Men jag vet inte vart jag ska leta. Alltså, jag tycker jag har letat överallt. Ta mig in här i hörnet och se om jag kan hitta en skum sten. Ja, den sitter fast. Vad är det där för något då? Där är något. Jag hittade den. Jag trodde jag aldrig. Jag kan få ut den här plastpåsen och kunna skriva i den där. Det är lite äcklig. Där. Kolla. Ha, där var det. Den lilla papperslappen som vi alla vill skriva i. Där har jag plats. Nu står vi här. Jag bara försöka ta mig in och återställa den. Det var inte rättelse. Sådär. Spännande plats. Vi tar oss tillbaks samma väg som vi kom. Rakt genom terrängen. Kolla alltså vilken utsikt vi har bakom mig här. Hela floden. Och den vackra bron. Solen håller på att gå ner. Men vårt äventyr för idag är inte slut riktigt än. Vi ska väl ta lite cacher till i alla fall. Sådär, då var jag nere. Ska ta oss ner hela vägen till strandpromenaden nu och fortsätta bort mot bron där. Så får vi se vad vi hittar. Häng på nu. I den första videon från Porto gick vi där uppe. Nu går vi här nere. Oj, oj, oj. Spännande, nu har vi gått både där uppe och här nere. Vi får väg bort till en virtuell som är 1 kilometer rakt det här hållet. Det är inte bara raka vägen, det ska vara trappor också.
Vi har en cache kvar, en virtuell cache kvar. Man ska ta kort på sig själv med den här muralmålningen som är här. Och så ska man se på vilka platser som representeras på den. Ja, det är ett par stycken platser. Vi ska ta och titta lite på det här så vi kan lista ut det. Men först ska jag ta en bild här så att vi liksom får klart på det. Så en selfie där. Snyggt. Det har varit en jättebra bild. Och där så ska vi ta och titta lite på den här bilden för att se om vi kan lista ut vilka platser som är med här. Ja, då har vi tagit reda på alla platser som man behövde. Det var en spridd skur av platser från olika delar av världen. Fin målning måste jag säga. Och den här platsen får avsluta den här videon med en vacker utsikt över Porto. Det har ju varit verkligen en kontrast med den här videon. Från övergivna hus till den här gamla bron som vi gick över och nu avslutar vi med lite konstverk. Det var ju trevligt. Super tack om ni har tittat och glöm inte att prenumerera för det kommer så mycket mer här från Porto. Vi ska ju undersöka den inre delen av staden. Kolla på lite gamla kyrkor och så vidare. Så ge mig tumme upp och glöm inte att kommentera så hörs vi snart igen. Hej då!